Sjöräddningssällskapet i Kristinehamn, eller sjöräddningen som man säger. Lars Flykt, du är chef för det här i Kristinehamn och nu står vi på en ny sjöräddningsbåt. Och berätta lite, vad är det här? Ja, det är ju en prototyp kan vi säga. Det är en båt som är framtagen i samarbete med sällskapet och Yacht Design, ett företag. Den är byggd på holländska ritningar kan man säga, modifierade. Den skrovet till exempel kommer från den så kallade Valentin-klassen. Det är holländska sjöräddningsbåtar som är provade under en längre tid. Så är den lite modifierad och byggd för våra lite kallare förhållanden här uppe i Norden. Då. Den båt som ni har haft tidigare som man har sett har legat ute vid Rönnebergskiosken, vad heter den? Eller heter? Ja, det är Drottning Victoria, ja. Den här båten kommer ju när den till våren kommer tillbaka hit och är färdigbyggd. Den är ju fortfarande inte klar riktigt maskinellt och så är den så tillvida färdig, men det finns ingen inredning eller så i den. Och det är just den här båten som vi står på som ni kommer att få? Det är den här båten vi kommer att få hit, ja. Och det är väl en enorm skillnad mot den gamla antar jag. Vilken är den största skillnaden eller fördelen? Ja, det största som vi ser det är ju dels att vi har fått våtjetaggregat, Kamevas våtjet och Kamevas styrning. Det är ju en underbar kombination. Man kan ju manövrera båten precis som en vill. Och vi har ju ett väldigt mycket mindre djupgående än vad vi har haft tidigare. Så det, och farten, inte minst. Så att som sjöräddningsbåt så finns det massor med fördelar? Oh ja. Det. Vi provåkte ju i somras när man var här från flottan och visade upp något som heter Stridsbåt 90. Och rent maskinellt så ser det ut ungefär likadant det här då, att man kan göra ungefär samma saker. Ja, det kan jag säga. Det sitter ju likadant i den här. Det sitter två Scania som matar Kamevas våtjet då. Och så det är lite likt stridsbåten på så vis. Jag antar en sån här båt kostar pengar också. Sjöräddningssällskapet har gått om det förstås. Nej, det har de ju inte. Visserligen så är den här båten betald, det är 3,5 miljoner, men plats för sponsorer där finns det. Och när vi får upp den hit, vårt problem som vi ser det, att det är ju att vi behöver ha någon sponsor som står för brännoljan eller diesel. För oss så finns det något bolag eller något företag som känner sig hugade, så tar vi gärna emot det. För det här är ju, ni gör massor med ideellt arbete, ni som jobbar med det här. Vi jobbar helt ideellt, ja. Vi har inte ett öre för det här. Och sjöräddning, det antar jag måste vara jätteviktigt att det finns i en sjöstad som Kristinehamn. Ja, det är ju ett måste och det bör det ju finnas i alla sjöstäder. Hur funkar det? Är båtägarna med på något vis och betalar till er? Ja, det är ju så här att vi lever ju på då medlemsavgifter, donationer, arv och sponsring. Ja, så det handlar mycket om att försöka och skapa resurser för att klara av och dels har en sån här båt och har verksamheten igång. Ja, vi har ju över hela landet då, det är 30 stationer med en 60 enheter, ja 57 enheter tror jag vi har. Så har vi en driftbudget kring 17 miljoner som måste släpas ihop varje år. Och vi har ju ingen koppling med varken stat eller kommun, så vi tar inga pengar därifrån för att ingen ska kunna styra oss på något sätt. Ingen ska kunna lägga ner oss. Det är ju för så här att när staten lägger ner så bygger vi ut istället. Ni satsar vidare. Den här båten, jag antar att det finns mycket sån här teknisk utrustning när det gäller kommunikation och annat också då? Ja, det finns det. Den är ju full inuti med kommunikationer och navigationsinstrument och sånt. Och
Det ska vara det allra bästa som finns att få tag på idag. Om man säger att någon är i sjönöd ute här, hur snabbt är ni liksom igång då? Ja, vi har kravet på oss att inom 15 minuter så när larmet har gått så ska vi vara klara att kunna lämna kaj och så där. Det ska vi hålla. Sen den biten nu från kaj och ut till den nödställda kommer gå mycket fortare med en sån här båt nu. Det kommer gå betydligt mycket fortare, ja. Finns det några andra gånger som sjöräddningen kan göra en insats än just det här när någon är i sjönöd? Ja, vi har ju bland annat ett samarbete med räddningstjänsten här i stan. Även den här båten är utrustad för brandbekämpning. Och det kommer ju fortsätta det här samarbetet med dem. Så det är en sak, brandsläckning ute på öar och sånt. Det hjälps vi åt med. Och okej, vi ställer ju upp på lite allt möjligt. Det gör vi kan. Skjutsa folk, det är sjuktransporter, det är allt möjligt sånt där som vi kan sköta. Men vi är öppna för allting. Men våren 97 så är den här båten helt klar och att ni förfogar över den då? Ja, våren 97 i samband med båtmässan i Stockholm så ska hon döpas. Och efter det så kommer hon hit till stan. Vad blir namnet, vet du? Ja, jag vet det, men vi vill hålla det för oss själva än så länge. Det är ingen idé att försöka komma med några bra förslag heller? Jag tror inte det. Jag tror inte det, utan det är nog bestämt. Men det kommer som en överraskning. Lite spänning får det bli under vintern och fundera på det här. Precis, ja. Tack för då. Okej, tack då.